Jag tror faktiskt att detta är, det är nog det pinsamaste jag har varit med om. Är det sant? Ja. Hej allesammans och välkomna tillbaka till Matkanalen av Arla. Idag här i köket så står det två stycken Filip. Filip Cohen och Filip Pohl. Och vi ska ta och göra en utmaning typ. Back to back kallas det, eller rygg mot rygg, där jag kommer stå och laga lite mat och du ska stå och inte kolla vad jag gör. Och sen ska vi se om du klarar av att hålla Filips tempo helt enkelt. Hörrni, idag ska vi ta och göra någonting klassiskt. Tove Wretmans favorit kanske, till och med planka. Planka? Planka. Lakas igen. Du är så långt före mig nu. Okej, okay, så vi ska nu bara stå rygg mot rygg, Filip. Och så ska vi se om du hinner med mina instruktioner. Det kommer gå snabbt. Hoppas du är redo. Vi kör. Kör. Okej, okay, vi börjar med att ta bort alla örter från din skärbräda. Och sen så kommer vi ta schalottenlöken. Skiva upp den lite snabbt så här. Finhackat eller? Finhackat i tärningar, du vet. Vad lägger du löken efter hackat då? Det är i förväg. Den kommer vi lägga en kastrull sen därpå, för vi ska göra reduceringen till bean. Min är lite slarvigt hackad där känner jag, men... Filip, det är okej. Grejen är den, du är ju proffs egentligen här i världen, tänkte jag säga, på att laga mat känns det som. Du har en egen YouTube-kanal dessutom, eller hur? Ja, men jag är ju inte på din nivå, Filip. Men det vet du inte än. Så, löken åker in i en kastrull sen, Filip. Men du, nu har du lagt två stycken på varandra här. Du vill alltså steka upp den här nu, liksom. Exakt, nu vill du steka upp den. Så går vi in med lite rapsolja. Steka upp den lite grann bara. Du, nu ska vi se om jag får igång den här stekinduktionen först här. Därefter går vi in med lite vitvinssnärgård. Funkar även med rödvinssnärgård. Är det för nästa grej, eller? Nej. Det här är skitkul ju. Efter den här står och kokar så går vi med 300 gram smör. Så ta fram smöret. I här också. Det händer inte så mycket här alltså. Nej, i här också. Lite vitpeppar. Några vitpepparkorn och går i för att få upp lite... Hela? Hela, ja. Dragon får absolut åka i också. Man kan även använda sig av estragon eller liknande. Och så är reduceringen klar. Smöret jobbar just nu. Så. Ungefär 300 gram. Kan vara lite mer om du vill ha i det också. Jag känner du har dragonen i nu va? Jajamensan. Bra. Det var... Kul att du luktade det också. Ja, jag måste låta det här gå ner lite. Fan, du är så långt före mig alltså. Filip. Det är en proffskock eller mot wannabe-kock. Så i här knäcker vi äggulorna för sig och äggvitan för sig. Äggvitan kan man spara. Men du, körde du bara i smöret helt här? Ja, i en ny kastrull alltså. I en ny kastrull? Ja. Och låter det bara smälta? Tre stycken ägg kommer gå i här nu. När den här sen är reducerad och klar så ska vi bara ta och sila av den. Silen som ligger framför dig och sila bara av den här rackan. Men det känns som jag har missat många steg här nu. Nej, gränser. Du hade ju vitpeppar tidigare, sa du ju. Vitpeppar? Ja. Absolut. Det åkte i. Vart åkte den i då? Ja, men i schalottenlöken. Ja, men exakt. Och sen sätter vi den här reduktionen på ettan bara. I med äggulorna sen. Lakas igen. Du är så långt före mig nu. Ja, men har du börjat vispa än, eller? Nej. Börja med vispa än direkt, för jag är där nu. Men det känns ändå som att du har rätt lätt för att följa instruktioner, Filip. Säg det till min flickvän. Nu är vi igång, Filip. Åh, vad fint. Fan, vad kul. Nu är vi igång. En sekund. Men du, jag vispar reduktionen med äggen. Ja, till en fint och fluffigt skum. Ingen kryddning i här nu? Ingen kryddning i det alls. Det gör man i slutet som man smakar av. Plocka upp en fin tomato. Tomato. Det här är jättekul, hör du. Varför har vi inte gjort detta innan? Nästa gång så måste ju du och jag köra och vi gör pastaduell då istället. Gärna. Ja, då kommer pratar du mitt språk lite mer. Ja, du kommer äga ut mig. Men i alla fall, tillbaka till tomaten. Inte. Tomaten ligger här nu fint på den här plåten som vi ska upp i mitten. På den här kommer vi börja hacka lite persilja. Vi kan faktiskt hacka upp all persilja. Vad vill du göra med tomaten? Den ska bara klyvas i mitten. Så vi hackar bara upp persiljen lite snabbt så här. Och så den är fin och fin hackad i princip. Ströbröd de här. Den som står framför dig, ser du det, Filip? I en vit skål framför dig. Ja. Där i ska vi gå in med lite rapsolja. Fan, det är en spännande rätt plankstek alltså. Ja, vi ser det. I med salt i den här rackans ströbrödet där också. Och i här dessutom... Men du, vad gjorde du med ströbrödet? Du körde ner det alltså... I skålen häller vi i lite rapsolja, salt och nu även den hackade persiljan. Rom lite grann så här med fingrarna. För I vilken skål? I den vita skålen med ströbröd i. Jag har ströbrödet här. Det langas på tomaten lite grann så här fint nu också. För det ska gratinera sen också. Men vad ska jag göra med ströbrödet? Men det ska läggas på tomaten. Hacka i lite. Det ska läggas på tomaten. Jajamensan. Det har jag ingen aning om. Sätt på stekpannan. Lägg i lite bacon här nu också och låt det steka lite grann nu. Bara en snabbis. Det ska inte bli klart utan det ska bara stekas upp. Jag tror att du vill skämma ut mig här, Filip. Jag vill inte skämma ut så här, jag vill ju, men de har sagt till mig att jag ska prata snabbt och vara med så här. Jag vill, alltså, det är det som är grejen, Filip. Jag vill att du och jag ska ha en mysig stund. Det är liksom det jag vill åt. Du har börjat steka upp bacon här, känner jag. Bacon är uppstekt. Det luktar ju ljuvligt. Bacon är klar här nu. Bara på en sida ska vi steka ungefär en minut ungefär som det har varit nu. Sen tar vi fram de här fina här kuvern som ligger här framme som du ser.
Ja. Hälften av dem kan vi ta och så ska vi snoppa av dem som det heter. Det vill säga skära av toppen och botten typ. Och den här rackan nu ska vi ta och linda in i bacon. Så du tar på din... Vad lindar du in i bacon? Ja, men här kuverten. Så på din... Det är sant. Jajamensan. Men vad är det, du steker upp dem krispiga nu eller? Nej, de ska bara vara halvklara. Vi ska avsluta i ugnen tänkte jag. Så det blir som en knippe liksom här. Ja, precis. Vad är din relation till plankstek, Filip? Till plankstek? Mm. Jag vet inte, jag har en sån här uppfattning kring att det är lite kanske jobbigt. Helt fel på det nu. Lite så här, svensk sommar, sitter på en sån riktig... Det är en sån där sommarkrog som bara har säsongsöppet. Okay. Så klämmer de till med en plankstek där då. Mm. Jag är inte där spontant, men vem fan vet, jag kanske blir glatt överraskad nu. Jag tror att det kommer vara snart. I alla fall, på de här härliga baconinlindade hackuvern. Går vi på med lite rapeseed oil och även en nypa salt. Kan jag tycka är trevligt på. Plus, of course, lite pepper. I alla fall, det här är som sagt svenska råvaror. Viktigt att jobba med när man gör sånt här. Svenska tomater, fin svensk biff som vi dessutom har. Mm. Och såklart så har vi svensk potatis också. De här hackarna åker in i ugnen nu. 225 grader i cirka... Du lägger de bredvid tomaterna här nu? Jajamensan. 5 minuter åker de in där. Fan, spännande att slå en bia. Så jag har på riktigt inte gjort bianäsås på... Du vet, på krogen så står vi och gör liksom så här. Ja, vad är det för krog du jobbar på? Jag jobbade. Nu kör jag faktiskt fulltid på YouTube. Okej. Och det är därför du lägger upp så mycket videos hela tiden då? Ja, men det är bara för att du och jag tävlar ju. Du, jag måste erkänna att jag kollar ibland så här. Var ligger du någonstans? Nu har han förbi mig med 100 följare. Jag har förbi honom med 100 följare. Nu har han förbi mig med 300 följare. Jag är på samma flan. Men det är för att det är en rolig så här competition. Det är ja, så att vi hjälper varandra. Ja, det är vänskapligt ju. Exakt. Nu är den inne. Fräscht. Framför din bänk ska nu ligga en liten hackning av persilja och även en dragonskälk. Har du det? Dragonskälk har jag inte. Har du hackat upp den med persiljan för du la bland din persilja? Vad säger du? Har du råkat hacka upp den med din persilja eller? Jag måste kolla. Ja. Filip här. Fan! Jag har hackat med dragonen med persiljan. Men du, det här kommer bli så jävla mycket dragon i denna ben nu. Det kommer bli så jäkla gott det här alltså. Jag är osäker nu. Jag är djupt tacksam över att stå här med dig. Fan, jag är en tävlingsmänniska också. Så, efter detta nu så ska vi börja med att mata i det här härliga smöret. Är det en ny kastrull? Nej, samma äggkastrull med äggen och reduktionen i. Ja, men den har ju en skål. Den kan du lägga i en kastrull då. Nu går vi i med smöret i alla fall i vad fan tänkte jag med det? Och börjar reda den nu. Försiktigt i en tunn stråle här. Vad kör du på för värme? Lågt? Jag har stängt av den helt och hållet nu faktiskt. Och sen så kommer jag mata i smöret i den här kastrullen nu, försiktigt. Och sen i här den här kastrullen nu, om man känner att den är lite för lös. Den här är rätt så bra faktiskt. Men är den lite för lös så kan man alltid rädda den med lite rapsolja bara. Då går man bara i med rapsolja och vispar samtidigt. Ja, jag vill ju inte att jag ska skära den här såsen nu. Den får inte bli skuren. Den ska inte stå på någon spis nu, din bea. Nej, men den är inte varm spisen. Bra. Och vi får jobba snabbt, den håller på att spricka sig. Jag är också nöjd att den här kommer att spricka sig. Jag tycker att den är alldeles för lös alltså. Mata i lite mer olja. Den får inte, du kan se om den har skurit sig, eller hur? Den har inte skurit sig. Fint. Så glöm nu inte för andra delen också. Gå in och prenumerera på kanalen. Ge videon en liten tummen upp och tryck på ringklockan. Jag går in med lite persilja här inne också. Jag kan sätta en stekpanna på hög värme nu också. Salt och gå i början. Och sen så kommer vi även köra i det. Jag blir så svettig nu. Cayennepeppar. Du, vad tror du jag blir? En skvätt cayennepeppar får också åka i. Men jag har inte ens fått min bia chocken. Och sen så vinäger åker i. Och sen boom shakalaka, en sista avsmakning. Sås de banär, de har här. Fint. Kan du visa hur mycket du har kvar din rapsolja? Jag får inte. Du är säker? Ja, men så här mycket har jag i alla fall. Du får inte kolla. Nej, fan. Lite att äta, jag han lyssnar inte på mig längre. Han är för fokuserad på det han gör. Jag är så jävla fokuserad nu. Ja, det. Vi börjar komma dit. Kom igen då! Jag undrar vad jag gjorde fel på riktigt här. Ja, det undrar jag också. För att den vägrar ta sig. Jag testar sig lite mer rapsolja. Okej. Okay. Ja, men är den såsig så kan vi köra på det. Det behöver inte vara tjock som en majo liksom. Ja, men den är inte tjock överhuvudtaget. Okej. Okay. Den är riktigt rinnig alltså. Oh, då har den skurit här ju. Den har ju inte det. Ja, men, kolla på den där. Ja, men jag får. Jag skiter mycket. Jo, men den har skurit sig. Ja, det har den. Ja, det har den. Ja, men jag kan inte servera den här bianäsan. Nej, men jag, alltså, vet du vad? Jag lider faktiskt med det. Jag hade också varit så här djupt ångest och lite... Nästan kommit i depression för att jag inte har lyckats göra det. Men klapp på axeln på det för nu ska vi se och steka köttet. Så, i en stekpanna nu då. I med rapsolja först. Vi kommer gå in med smör också för smör kommer smaksätta. Saltat köttet och oljat in köttet. Inte peppar. Så det går vi på i slutet. På den här stekpannan nu, i med köttet. Som är både saltat
Och är rumstempererad för övrigt också. Och vi steker den nu, för nu ska vi låta det vila sen när vi går på själva potatismosen. Jag mår så dåligt över den här bearnaisen. Det får du inte göra. Jag kan spricka min om du vill också. Det vill jag inte. Jag får skämmas här nu. Och när sen har steks lite grann på ena sidan, så kan man ta och vända den. En rejäl klick smör. Köttet är i princip klart här nu. Fram med plankan som står framför dig. Mycket rök. Är det mycket rök? Ja. Och där gick brandalarmet om här. Är det sant? Ja. Är det sant? Det finns ett meddelande. Ja, för fan. Har utbrutit i byggnaden. Skämtar ni med det? Det går åt helvete. Okej. Här ser du alla människor som står ute. Det är tack vare oss. Djup ångest. Jag tror faktiskt att detta är... Topp tre. Ja, det är topp. Det är nog det pinsamaste jag har varit med. Är det sant? Ja. Men Filip, du ska inte känna så. Nej, men för fan sluta. Nu kommer det mer folk. Det var Miller. Men det bästa, av allt är det att folk inte vet om det var du eller jag, tror jag. Ja, det är fint. Men därför vi står som ett... Vi står together. Ja, jag ber om ursäkt för detta, alltså. Okej då, damer här. Vi är tillbaka i köket. Och vi är ledsna för det här missödet. Men det är sånt som händer. Jag har tömt en hel restaurang en gång. Filip, det är lugnt i alla fall. Ja, du vet fan, det är, jag sa det utanför, det är topp tre pinsamaste jag har varit med om i hela mitt liv. Skuren bea till en början och sen utrymma en hel byggnad på arbetande människor. Men du Filip, ja. Jag fick lite goda tips av dig. Jajamensan. Vad är mest bulletproof tips för att rädda en skuren bea? Det finns ju två sätt, Filip. Mm. Antingen så tar du äggula som du testade, ja. Men det verkar inte funka. Nej. Så då, annars kan man också ta lite vatten, koka upp den snabbis och sen så monta i den spruckna bean och sen vispa samtidigt. Mm. Och nu tror jag bean är räddad faktiskt. Äntligen. Okej Filip, dags för nästa moment, vilket kommer vara potatisen. Du klarar med bean till att börja med? Ja, den är helt färdig nu. Fantastiskt. Tack och lov. Hur som helst, till vänster om där ligger en spritspåse av svenska potatisar som vi bara kokt lite snabbt. Och sen har vi haft i lite smör, lite äggula och egentligen skapat en duchess som det heter. Och vi har även haft i och varit så fräcka och gått lite utanför traditionerna och haft i lite kvibille i den här rackan. Det vill säga en fint lagad ost på 6 månader. Så vi gör lite mer ostigt, för hej, vi gillar trots allt ost här. Och så ska vi montera det på skärbrädan. Och här kan du ta fram din kreativa sida. Oj, vad snett det blev här, men det får det bli. Ja, min blir rätt skev här också. Vad bra att vi sitter samma båt för detta här då. Så, du känns nu också in. Det här är inte vackert alltså. Ja, men ställ in din planka nu då. Som helst. Jag tänker också att jag kommer att trycka tomaten och kärskivären en gång till. För de har hållit lite kalla på grund av det som händer. Ja. Men guida mig igenom nästa steg. Snackar vi uppläggning och sånt? Nu snackar vi uppläggningar, plating. Trevligt. Vi tar bort den här lite grann. Jag önskar lite att jag hade lagt på någon ört här på tomaten, för den ser lite sorglig ut alltså. Men du, det är ströbel och persilja på väl? Hade du det? Ja. Ja, det har fan inte jag haft alltså. Det är därför det ser så jävla tråkigt ut. Men Filip, jag kommer fuska efter han. Jag kommer garnera dem lite efter här nu. Är du redo eller? En sekund, en sekund, en sekund. Ska vi köra nedräkning eller? Ja. 3, 2, 1. Dra igång! Nämen! Ja, det där är... Det där är fint. Men det där är ju restaurangupplägg. Jag tycker faktiskt att vi gjorde jättebra ifrån oss. Jag gillar att du gjorde sådana små. Ja, men det är bara för att jag upptäckte att jag la den lite för långt in. Nej, ja, men jag gjorde också att kolla på de här jävlarna. Så vi börjar med min då. Men du... Lite mer salt, typ. Ja. Eller hur? Ja, lite, ja. Alltså, det är bra syra i såsen. Mm. Vad gott med tomaten. Här kommer det faktiskt väldigt god också. Men köttet var ju perfekt stekt. Vi testar din då. Mm. Det är som en vacker målning, den här plankan. Det är det. Köttet var ju jättefint säkert. Du, detsamma, detsamma. Det var finare i munnen. Mm. Mitt var lite överkött på vissa ställen. Fast det var alltså jag tyckte men bean hade var mer syrlig också, det gillar jag. Mm, men jag hade lite mer vitvinsvinäger, eller? Ja, det var jag dålig med. Det där var mycket bättre. Det här var gott. Det var också gott. Alltså, Filip, snyggt jobbat idag. Bra jobbat. Verkligen. Hörrni, recepten de kommer ni hitta på arla.se eller beskrivningen där nere. Och vill ni se mer liknande klipp eller så glöm inte att ge videon en tummen upp och prenumerera gärna på matkanalen av Arla. Tryck på ringklockan också. För mer annat så säger vi tack och hej, eller hur? Tack och hej. Leverpastej. Ciao!